Shivata 60, a ver Shivata 61, vid en kontroll av bensinpump visade mätaren 5,0 liter då William hade tankat 5,2 liter. Hur många promille fel visade mätaren? Ska vi titta. Då får vi skillnaden då. Som ni ser där. Skillnaden är 0,0. 2. Nej, 0,2 för skillnaden. Så delen är 0,2 och andelen hela är 50,0. Så om vi har andelen där så har vi 0,2 50. Om vi förlänger den med 2 så får vi 0,4 hundradelar. Och sen om vi förlänger 10 till så har vi 4 tusendelar. Så får vi 4 promille. Eller vill ni göra på det här sättet så har vi 0,2 femtiondelar. Så får ni kanske använda min räknare 0,2 dividerat med 50. Så får vi 0,004. 0,004. Och 0,004 är 4 tusendelar. Så plockar vi täljaren så får vi också 4 promille. Eller vill ni göra på det här sättet 0,004 multiplicerat med 1000 promille. Det är också okej. Det blir 4 promille. Så upp till er. Den här har jag gjort bara därför jag ser redan att jag kan göra det utan miniräknare. Men tycker ni inte om miniräknare, utan miniräknare, så gör det med miniräknare. Då är det den här som gäller då. Ni får använda vilket som.